Tjena! Välkommen till paradiset. Tack så mycket. Läget? Det är bra, själv då? Har du tjejer? Antonia. Hej! Hej, Rickard. Antonia. Trevligt. Ni båda är från Sundsvall, eller? Ja, exakt. Samma. Ja, hur vill ni... Kör en kortis. Kom till runt. Kom, Antonia. Ja, det var ni. Sätt er på samma sida och på varsin sida. Ni gör precis som ni vill.